Tack. Ja, kort, alltså ojämlikheten i vården baserat på klass och inkomst och så är ju inte någonting som har kommit med vårdvalet. Det fanns redan innan och har alltid funnits, såklart. Men det faktum att det har förstärkts med vårdvalet, alltså när man accelererar marknadsmekanismerna i vården, så kommer det här att förstärkas. Så det, och hade jag vetat ett annat ersättningssystem som jag trodde var bättre, så hade jag förespråkat det idag. Det gör jag inte. Så jag tror att vi ska stanna i det ersättningssystem vi har, och så ska vi då leta efter hur vi kan kompensera för det som faktiskt uppstår. Jag tror inte att vi ska leta efter den här ojämlikheten och den uppstår endast i ersättningssystemet. Därför att det inte är det egentligen som är det nya med vårdvalet, utan det är att man stärker patienten. Och då ställer vi oss frågan, vem är det som kapitaliserar mest på ökad patientmakt? Jo, det gör just människor som är högutbildade och har höga inkomster. De kommer se till på ett ännu bättre sätt när de blir ännu starkare att de får en ännu större del av vården. Det vill säga höga inkomster, där har du en lägre sjuklighet, men det är ändå de som har ökat sin konsumtion mest av primärvård. Och det i sig måste vi våga säga att det är ett problem som vi har, som inte bara finns i Stockholm, det finns i Skåne och det fanns redan tidigare i Skåne. Och hur jobbar vi med det? Och jag tänkte inte lägga min replik till på 2 minuter och berätta hur jag tror vi ska jobba med det. Men det finns goda skäl att läsa den här riksrevisionsrapporten ganska noggrant och sen gå vidare. Och det tycker jag vi ska göra tillsammans över blockgränserna om vi är överens om att en ojämlik vård är ganska kass. Tack för det. Inger-Lena Wall, replik. Tack för ordet. Ja, det var till Carl Johan. Alltså, man får ju inte glömma att när vi höll på att jobba med detta så var ju grunden någonting annat. Och till Sara vill jag säga att vår primärvård var faktiskt ingenting att yvas över. Vi hade lyckats skapa ett ersättningssystem som var på 94 sidor detaljreglerat. Och det vi gjorde, det var att vi detaljreglerade vår egen verksamhet, medan vi hade 850 privata avtal som levde ett helt annat liv. Det var en av anledningarna till att vi försökte hitta ett system. Det jag kan beklaga, det är att det vi var överens om, att hitta en sammanhållen vård, det har under året styckats itu, och det tycker inte jag är bra. Grunden var att vi skulle hitta ett ersättningssystem som tog hänsyn till den enskilda människans vårdbehov, som gav vårdcentralen mer pengar för svårt sjuka äldre sköra. Det tycker jag är en bra verksamhet. Och det kan man konstatera att väldigt många landsting i Sverige har följt efter. Därmed inte sagt att man måste över tid, det har gått ett antal år, och man måste titta på och utvärdera, gick det fel någonstans? Blev det som vi tänkte? Ska vi justera det? Sen var det till de där nya 24 eller 29 nya vårdcentralerna. Jag reagerar varenda gång på det där, för att man måste fundera, är det nya vårdcentraler? Eller är det vårdcentraler som har gått på avtal som har gått över in i hälsovalet? Om vi ska vara ärliga är ju de flesta av de privata avtal som gick in i hälsovalet och blev en hälsovalsenhet. Så det har ju inte regnat ner en förfärlig massa nya vårdcentraler. Det som är problematiskt, det är att vi var politiskt överens om att vi sa nej till den fria etableringsrätten. Lovlagen gör ju att den försvinner. Nu tvingade staten oss eller andra landsting att införa det som vi redan hade infört. Det är ju därför man nu vill plocka bort en lagstiftning, inte ta bort människors enskilda frihet.